Hej och välkomna till Medeltiden på Gotland. Det här är Gotland och ett landat. Jag är Isabelle McKenzie och med mig idag så har jag... Erik. De här är fantastiska. Och Emily. Välkomna. Tack. Kul att ha er här. Det är ju så att vi pratar lite grann om Gotland, att leva här och bo här. Och ni är hitflyttare. Ja. Var flyttade ni ifrån? Göteborg. Sen så fick vi råd av storstan och tog 12-åringen under armen och bestämde oss för att den här fantastiska veckan som man aldrig vill ska ta slut, så man vill aldrig åka hem. Och så bestämde vi oss för att nej, men vi gör så att vi inte behöver åka härifrån då. Så ni bara åkte på medelsveckan en gång och så bara, nej, vi åker inte tillbaka. Ungefär så. Jag tror att det är flera som har någon gång Oh, ja. det, alltså det viktigaste de tar med sig, det är sitt bohag. När ni flyttar hit, ta med er det ni vill ha för att bo. Ja, ja. Jättebra. Och gör IKEA-möbler är bra att ta med sig. Ja, IKEA-möbler är jättebra, för det finns inget IKEA här, tror jag. Så det är hårdvaluta. Ja. Det är verkligen hårdvaluta. Alltid när veckan tog slut, så det var så sorgligt att åka härifrån. Och då brukade vi ändå stanna antingen före, eller ja, vi brukar vara här före medeltidsveckan eller stanna efter medeltidsveckan. Och det var samma känsla oavsett. Att här vill man vara kvar. Jag känner att jag har åkt hit hela livet. Ja. Jag, mina första minnen från Gotland innebär att jag är pytteliten och sitter naken någonstans i skogen eller på våran tomt och inser att jag sitter på myrstack. Ungefär som nu. Ja, ja, ja. Eller, ja, ja, det är faktiskt, nej, men inte för sekunder, men det är inte helt ovanligt även nu. Det var sommar liksom. Är det sommar, då ser jag framför mig Gotland. Jag var i, ja, mitt första minne, jag var här på semester med mina vuxna. Och jag, ingen aning om hur gammal jag var, men vi var på något ställe och körde radiostyrd bil. Mm. Det var jag kommer ihåg. Ja, men absolut. Det är alltid något. Vi pratade om den här känslan att komma hem. Jag känner igen den själv. Det som fick mig att flytta hit det här är att varje gång man klev av båten så började jag gråta. Alltså det var den här... Han vill slänga sig ner och bara... Ja. Du, jag är luften här igen. Doften, jag vet inte. Alltså bra människor har inte med så bra till Gotland. Jättemycket kväll. Tycker jag också. Ja, ja. Det är så himla bra. Nej, men det är liksom mycket kreativa människor, mycket intressanta själar som dras till den här schyssta bilden som finns här. Finns det något som är extra påtagligt tycker ni på Gotland mellan vinterhalvår och sommarhalvår? Alltså, det som är väldigt påtagligt, det är ju för mig då som kommer lite längre norrifrån, det är att vintern är 2 veckor. Mm. Och sen är det höst eller vår. Mm. Det är inte kallt särskilt länge. Nej, och i vintras nu så hade vi ju 2 veckor snö, tror jag. Ja. Det var ju ganska mycket ändå. 2 veckor vinter. Det var jättefint, men inte så länge. Ja. Och det blir ju heller inte speciellt slaskigt då, eftersom att det inte blir så mycket snö. Det hade ju varit väldigt, väldigt bra om det blev ordentligt med snö. Ja! För vår vattensituation. Mm. Men nej, för mig på Gotland så har det ju varit väldigt mycket. Det blir så otroligt intensivt under sommarperioden. Det är otroligt mycket umgänge, det är jättemycket som händer. Man vill hinna med alla grejerna som händer. Alla i hela världen vill komma och hälsa på en exakt samtidigt. Så fort man flyttar hit så är det bara, nej men vad trevligt, du bor på Gotland nu. Ja, men vi tänkte att vi skulle komma över då. Är ni lediga? Är ni tillgängliga? Kan vi umgås hela tiden? Kan vi bo hos er? Är det härligt? Ja, i lagom och mängder. Ja, det blir lite intensivt när det är mycket. Liksom. Ja. Men sen så på vintern så vilar man inte om det. Det finns ju en massa bra fina saker på den här ön, det har vi ju pratat om. Finns det någonting som ni känner att ni skulle vara mer av? Ja, här. Förutom vatten. För det som vi alla vet hade vi gärna haft ganska mycket mer av. Bra fråga. 1400-talare. Ah. Där har vi det. Så alla ni där ute, ja. Kom hit. Alla som gillar 1400-tal, Gotland. Jag saknar operahuset. Jag hade velat ha ett operahus.
Visby. Jo, men alltså det blir sådana saker blir lite begränsade. Ja. När det inte finns liksom lika många av varje subkultur och överhuvudtaget lika många människor som kan besöka ett ställe, då kommer man förstå att det kanske inte blir lika mycket stora uppsättningar. Det hade varit trevligt, men det är som att jag förväntar mig att det ska hända liksom. Jag tänkte att nu låter det på oss som att vi är totalt avsides från resten av världen. Men det är ju faktiskt bara 150 kronor och några timmar färdiga så är man i Stockholm. Ja, och då har man allt det där om man nu skulle vilja ha det. Precis. Men för mig så känns det väldigt svårt att komma på någonting som jag faktiskt... Alltså jag tycker att... Du fulländer. Ja, alltså det känns verkligen här har jag landat. Det, livet är så otroligt annorlunda här mot i storstan och det här känns mer på riktigt. Det är som att man bara har sprungit omkring och lekt när man har bott i storstan. Umgänget är på riktigt, det går in på djupet, det är inte det här ytliga. Vi är fixers. Mm-hmm. När det kommer något märkligt problem som behöver lösas så är det så här, jag undrar vart man skulle kunna få tag på en sån. Mm-hmm. Som när någon i Könix hade fått vatten på sin vevlyra och undrade om det skulle gå på något sätt att styra upp. Att få låna en vevlyra i Visby under pågående medeltidsvecka. Och vi får låna av Basse i Patras. Ja. Snälla klipp bort vårt hjärnsläpp. Förlåt Basse! Vi fick låna en vevlyra av Basse då va? And we're like that. We go way back. We have history. Needs no introduction. Basse. Som vi alla känner och älskar. Ja, helt enkelt. Ja. Så vi har en som en makerspace hemma. Vi har en jättestor fin verkstad där man kan göra som vi har gjort skylten på kappen. Den nya fina har vi gjort. Ja. Den är helt fantastisk. Helt underbar. Ja, och sen så kan man sy och jobba i läder och smida och jobba i trä. Och massa maskiner, massa ytor och gör ju postapp också så att det är alla möjliga olika inriktningar, bygga saker och sådär. Så det kommer folk att spendera tid i vår verkstad och så gör man saker tillsammans och sådär. Så att det är alla möjliga vinklar. Ja. Och sen så är det, alltså Gotland är ju, det är unikt på fler sätt än bara med allt som har med vår kulturutbyte och sådär. För det första så känner man ju liksom historiken i marken här. Det är en väldigt, väldigt gammal mark. Upplev detta. Ta er ut. Alltså varenda gång man kör från ena stället till det andra på Gotland så är det en ny väg man kan ta. Det är nya vackra saker överallt, överallt, överallt. Ruiner, vackra gamla hus och naturen här är helt fantastisk. Botaniska trädgården här är helt jäkla fantastisk. Ta ut, se alla de här sakerna, upplev det som gör Gotland riktigt, riktigt unikt. Och ska ni åka från punkt A till punkt B och det tar en timme att komma fram. Så planera att den resan ska ta 2 eller 3 timmar. För längs vägen kommer ni alltid att se, det där är alltid väl att svänga in och titta på. En gammal kval eller något. Ja, precis. Och alltid så har man inte tid att göra det. Så man borde alltid liksom... planerat att resan tar dubbelt så lång tid som den egentligen. Om inte annat så bara på loppisarna. Ja. Varenda lada har överallt. En loppisskylt. Ja. Tack så jättemycket för att ni var här och ville prata med mig. Självklart. Så ses vi. Ja, ses snart. Varför flyger ni insekter i ansiktet? Hela tiden. Hela tiden. Kropp.